vloggen med Canon Legree Mini X. Det kommer att dröja en evighet innan man har lärt sig den här kameran. Jag tänkte att vi skulle få fart i lilla Issy. Ska vi se hur det går? Något säger mig hon spelar SSO. Sitter du och spelar SSO? Nej. Gör du inte? Nej. Okej. Nu hade jag tänkt att vi sticker ut. Vart? Kan man med far på krönan? Jag måste se om det är en konsert. Det är ingen konsert. Det är Blackjack eller vad det var. Där, planera. Någonting. Blackjack. Klockan 7. Alltså det är ju någon sån dansbandsgrej. Barnföreställning, barnföreställning. De har vi missat. Spela roll, grönan är grönan. Vi kan åka dit som unga tjejer. Okej, det är bara att göra ordning och sticka då. Är du inte klar snart? Nej. Inte? Tänk att man alltid ska få vänta. Men gå själv då. Okej. Nej, jag kan vänta bara. Jaha, ja, ja, då väntar jag då. Jag måste knyta upp skorna för att jag får inte in foten. Får jag tycka att pissen? Ja, hjälpa. Nej. Vilken är den andra? Här. Andra dojan. Ja, vad var det den då? Liksom. Det var den. Oj, tror du det hjälper att du sitter där eller? Jag vet inte, vi har typ miljoner sådana skor, men inte din. Ser inte tjock ut den här kameran. Ser man inte tjock ut den här? Nej, men du ser ut som en fish face. Alltså jag svettas, titta. Men usch. Nu är vi typ på väg tillbaka till lägenheten igen, för en viss liten tös glömde sin telefon. För det är alltid så när man ska någonstans. Nu har vi hämtat telefonen. Så nu gör vi ett nytt försök. Du älskar den här kameran. Drömmer om kryssning, eller? Jag vill åka insane, men ändå inte. Vad vill du åka? Insane. Insane? Är du galen? Men du gillar ju den. Ja, men jag är rädd att flyga av sen den killen dog. Han flög inte, det var ju den där grejen som lossnade. Ja, men tänk om just den grejen lossnar när jag ska åka. 19.45 och vi är ute på äventyr. Jag gillar inte när det är mycket folk. Ja, men det är mycket folk ute. Nej. Nej, men din hand, jag syns ju inte. Vad gör du? Vi har sån här, och vi har världens bästa inloggningsfoto, nu ska vi få se. Hoppan. Hej. Hej. Tack så mycket. Är du redo? Jag har typ världens snyggaste börs. Alltså snälla någon ring mig en ny börs. Den är lite sliten eller? Det är jag som har gjort det. Har du gjort det? Jag har suttit. Men tack schysst. Dilemma, dilemma. Det finns för mycket att välja på. Alla dansar. Vill jag Pop-Expressen? Pop-Expressen, ja, jag är på. Alltså, spanska trappan, visst, men hallå. Är det riktigt spansk? Ja, den är säkert från Spanien. Oh, jag blir bländad. Jag är någon vampyr. Men filma jobbigt. Men filma inte kan. Filma ingenting. Vi gör bara en liten vlogg. Filma inget. Kön går nog att genomleva, den var inte så lång. Ska vi ta den? Jag vet inte om jag slutar filma. Okej, jag får inte åka om jag inte slutar filma.
Gillar du bara? Gillar du det? Jag tycker den är ju lättast. Det går ju jättebra. Allvarligt var en amerikansk hamburgerrestaurang när jag var här första gången. Vi bytte platser i ett line. Vi brukar alltid ha vår bestämda plats. Men vi bytte. Kan vi inte titta Twister? Och det kändes annorlunda. Twister. Ja, vi ska åka Twister till. Det är kul att uppe bäst i ett line. 20 minuter i kö. Nej, vem orkar det liksom? Ja, då går vi då. Nej, inte jag heller. Fisk. Vad luktar det fisk här på en brygga? Fisk. Jaha, du vill åka bläckfiske? Men den snurrar man ju bara runt med. Och till slut så känns det som att huvudet ska spricka i en kräkkaskad. Är du allvarlig? Vill du åka den? Blå tåget då? Ja, hellre det. Okej, blå tåget, ja! Nej men seriöst, 1 timme och 11 minuter kvar, kolla! På batteri? Ja! Och? 1-1-1! Vilken är det här? Djävulen! Vad är det här? Gryta? Nej, nu är det böden. Den mixen som smakar blodgryta. Vilken? Den blåa, med kockmössa. Wow, när kommer den läskigaste? Thank you.
letar vi. Vi åker det själv. Vet inte. Vet inte. Jag vet inte. Jag är så feg och snurra. Men får jag åka? Ja, du får åka vad du vill. Men stopp. Men sluta bråka. Hur många gånger kommer du att göra så här mot kameran? Till fisheye. Kan man se det här i fisheye då? Rumpål. Selfie pose. Duck face. Äta väldigt sensuell. Sensuella Isabella. Nej, det var någon annan. Nu är det officiellt, jag har ont i huvudet. Jag har huvudvärk, jag vill ingenting mer nu. Jag kan inte fatta att hon ska dra med mig på allt sånt här igen. Och du som tvingar mig. Skyll på mig. Nej, vi tog eller vi tog ju. Vilken tråkig liten igen. Hon kan inte ens göra ett duckface. Okej, alla säger att det är fish eye. Liksom så här. Ja, liksom. Varför kan man inte ha fish nose? Det är bättre än Berger Armana. Wow, hela världen. Liksom inte pröva att åka luftballong. Snacka om thrill. Hon har också sett dem. Där är min favorit! Det är Jetline också. Ja. Men den här kan man sova i. Va? Jag menar bara att... Nej, jag menar att den är lugn och fridfull. Men det känns som att man vill sova i den hela tiden. Tycker inte jag. Men det tycker ju aldrig som jag. Nej, för du är fel. Alltså jag skulle behöva en sån här jättelång tag i bara arm. För jag vill ha så här. Hur ser den ut nu? Jaha. Den är fett tråkig. Det är bara en vanlig simpel toa. Jag älskar ju medeltidstoa. Ja, eller hur? Men ut, det är ju jag som ska gå på toan, inte du. Men jag vill ju här. Ska du följa mig in? Nej. Så du sölar.
ifall man gömde sig någonstans och var kvar här hela natten. Vet du det? Ja. Snuffigt kul. Och så är det så här i versen skräckfilm. Det är en gubbe som går runt här. Mycket. Så oj. Men då vill inte jag vara här. Får inte vakta runt så här tills de kollar? Inte hela natten. De kollar på alla. Det någon gång om sen. Men vad är chansen att just vi skulle se dem då? Du menar att de skulle se oss? Jag skulle typ starta jetliner och liksom bara åka runt hela natten. Men då skulle de visa att de var här. Ja, men vad tråkigt. Och var här en hel natt. Nej, jag skulle gå runt och instruktera vad folk har gjort. Äta glass. Ja. Nej, det är ju bra. Du vill ta breakfasten. Du vill ju. Nej, men nu kan jag. Ja, men då ska vi ta ut röda villamusen också. Och, men hur har vi hinner när de stänger? Vi gjorde det. Det är fett jobbigt att man måste hålla upp armen hela tiden. Man har man ska vara self-här. Ja, precis. Så mörkt. När det är kväll. Båt eller buss? Båt. Ja, exakt. Kan man åka båt så åker man båt. Du sa det förut också. Åker man båt? Jag vet. För att det är en oskriven regel. Vi följer ju bara direktionerna, för titta. Ja. Man ska hålla sina barn i handen när man är i stan. Ja, men nu fastnar han ju på sen. Och backa. Ja, så det är jag. Klipp ut på väg. Om du håller den så jag kan använda båda händer. Men nu. Så nu. Där har ni orsaken till varför man inte ska lämna skräp i naturen. Djur fastnar ju i det. Hemma, det var kul men fett jobbigt. Nu får man typ först kolla om alla plantor lever. De dricker jättemycket vatten när det är varmt. Jag älskar att odla. Ja, får man försöka fixa någon mat bara. Och sen får man väl sätta sig ner och kolla vilket material vi har fått. Och hur det faktiskt gick med Canon Legria Mini X. Jag har ingen aning. Det kändes i alla fall som att man ville ha världens längsta gummiarm så här. Som en selfie-pinne.
För man vill ha lite bilder på håll också. Nåja. För det är fett synd om igelkotten i alla fall. Hoppas den mår bra nu. En gång hade jag en igelkott under badkaret när jag var på toan och blev jag skiträdd. Det passar ju bra, skiträdd på en toalett. Nämligen allvarligt, jag trodde det var någon demon under badkaret eller något. Jag blev jätterädd, det bara började frasa när jag satt på toan där. Hoppas ni tyckte den här vloggen var bra. Kom ihåg att tumma upp och dela och kommentera och prenumerera. Så hörs vi i en annan video. Tjena! Det är superpopulärt nu med en massa såna 100-lag i video. Så varför nöjer jag sig med 100? I och för sig, jag kom aldrig upp i 100 när jag gjorde 100 lager kläder. Det var fett jobbigt! Jag tänkte i alla fall att jag skulle hoppa på trenden ännu mera och typ liksom göra 100 lager foundation. 100 lager skitbillig foundation. Jag menar, varför inte? Men varför nöjer jag sig med bara foundation? Det är liksom inte det man gör när man sminkar sig. Man tar ju lite extra produkter också. Så jag tänkte dessutom göra 100 lager ögonskugga. Den är helt ny så det borde ju räcka. Och 100 lager mascara.